Ni har säkert upptäckt att både dina kunder och ni kunder själv att huden börjar förändras ganska mycket. Vi sätter upp värmen inne, det blir torrare luft inne, vi går ut och det är kallare ute, luften är mer fuktfattig ute, vilket ofta resulterar till att man upplever sig lite torrare i huden, eventuellt i värsta fall lite mer röd i huden också. Och då gäller det att, precis som du förmodligen har tagit fram mössa, vantar, halsduk och en tjockare jacka, och tänka lite annorlunda med din dagliga hudvårdsrutin. Så det du behöver komplettera med är två fantastiskt bra produkter som det är erbjudande på för Nimio under november månad. Då gör du så att du rengör som vanligt, lägger ditt ansiktsvatten, lägger eventuellt något serum och en dagkräm. Sen har du två fantastiska produkter. Hyaluronic Oil, som är en tvåstegsprodukt som både kommer öka fuktnivån och återge näring till din hud, eller lite olja. Precis det som din hud verkligen behöver för att de ska bli så bra motstånd mot yttre negativ påverkan som du kan tänka dig. Du har också barriärkrämen som du kan komplettera, vilket jag tycker att alla borde. Det här är verkligen dunjackan, eller den bättre jackan, för att skydda mot väder och vind. Barriärkrämen lägger du i kombination med dina vanliga produkter och hyaluronic oil, för att få det bästa möjliga skyddet mot kyla, väder och vind, för att motverka att du reagerar på varm luft inne, kall luft ute. Så gå till din hudterapeut, köp Nimios barriär och hyaluronic oil produkter. Välkommen!